va? Nej. Lyssna nu, tysta. Se om det blir något skrik. Åh, vad han bet en läng. Ah, kolla! Fan, han skakade till. Käken hängde upp sig. Ja, en gång till, vet du. Var är munnen? Shit, man. Har den löst något, eller? Nej, jag ser det. Bara bakbenen bara hänger på den. Den biter bara en gång om en, va? Nej, den biter två gånger nu. Ja, den brukar ju bara bita en gång. Kommer den tredje gång? Nej, de är rätt sega när de väl, alltså de ska börja skaka, kolla hjärtat på den. Men det är någon gång, det har alltså tagit bara typ 10 sekunder för att kolla bort. Achilles, tycker du kul eller? Har du köpt pinkis också? Ja, jag köpte. Se om den vill ta. Nej, jag tror inte det tar när man är inne. Nej. Den är väldigt uppmärksam på folk omkring. Men jag byter sand nu i alla fall. Ja, jag såg det. Ifall den verkligen äter upp den. Men du hittade ingen? Nej, och sen är inne att den inte har börjat lukta. Så... Shit. Näverryck nu. Ibland bara ligger den ner och skakar. Det ser som ögonen ska springas på den. Ögonen kommer springas på den snart. Ja, man har ingen kontroll av sig framdelen. Nu jävlar. Det är väl nog det skummaste. Det är de mest jag har sett ännu. Kolla, inte mycket. Kolla den. Men han har skräp in i halsen. Vet du vad han har? Får han väl svälja ut då? Det tror jag nog han kan få loss när han börjar döja, utkäka. Ja. Om det inte är alldeles, ja. Mm. Ja, fan, han har fått ut blod genom ögonen. Brottan. Va? Nej. Vilken grej. Annars kittar han så inte så mycket. Vilken var det när de tog en och det bara... Nej, Achille. Nej, det var ju pungen som bara svällde upp. Men det var en anaconda. Ja, anaconda eller tigerpipor. Ja, kramade åt den och så pungen bara vrupp, svällde upp till en stor jävla boll. Nu är det som skulle explodera. Ja. Så jäkla nyfiken, Achilles. Nej, hör du? Sitt. Men Achilles, sluta nu. Och då kommer han inte äta musen nu? Nej, inte när vi sitter här. Vad sa jag till dig? Om man står inte länge. Va? Fan, där. Nu är det långa gaddar han har. Mm, nu är det stora som honom. Kom igen, gapa nu, gapa, gapa. Men det är gabonen som... Ja, visst, ja då, han har flyttat på den. Ja, han får gå för botten. Mm. Den så pekar ut lite, va? Sidan. Nej, den annan som är inne. Men den har satt sig så. Bara sitta still här, nu ser om han plockar den. När vi sitter här. Ja, men det brukar han göra. Alltså? Jag tror det. Tycker han har varit så himla sjuk? Nej, han... Eller bara att han väntar ut den. Ja, oh, de verkligen är det. Ta den bakifrån nu. Nej, det har han faktiskt aldrig gjort. Det var det som alltid gjorde det. Det var väl de där mjölksnokarna som ser jävla tröja. Så håller ju de levande, för fan. Mm. Det är sjukt ändå vad de kan få in i sin lilla. Ja. Det var ju en smal hals. Ja. Jo. Jag sa det till en jäkla. De hade ju lånat sånt halsband av mig. Jag vet inte om det funkar sånt antiskallhalsband. Mm.
Vi testar med det där ju. Se. Men det är inget med sån som sprutar utan det låter. Jaså? Låter så litet. Jag vet inte om det funkar. Men det går ju att testa. Just det, det finns någon som sprutar med det. Ja, sprutar ut en doft. Skitjassa. Är de då? Jaså? Fast Stens morsa sa att de var bra. Om det var dem eller om det var de som... Säkert med sådana, sådana små hundar kan det, det säkert fungera. Stoppa ner, jag tar om mig nu Robert. Men kan du beta på dem om du vill? Mm. En annan mat i munnen. Men släpp fan. Aldrig bytet. Den vill ju inte låta med skallran. Nej. Det är inte när den äter så här. Det är bara när... Vissa gånger är det, vissa kvällar som man kan gå förbi så börjar den skalla. Fan vad det låter mycket. Fan vad häftigt. Ja, låter riktigt jävla mycket. Mm. Helvete vad den sväljer. Du sväljer. Du börjar man, fan det är ingen tvekan om den som... Lirka i råttan. Det är bara ner med dasen nu. Robert. Rasung. Han kan go deep, eller hur? Tror nog fan du får en avsugning som du sent kommer glömma. Mm. Uppsvälld. Ja, du dör nog inom ja, timme. Ja, oh, lite om några timmar. Kämpa, jobba höger, vänster, käke. Det är nice när han har fått in den, när han kämpar ner den. Då när han bara jobbar med hela kroppen. Man bara ser när han bara börjar böja sig, ser man bara att han åker längre och längre ner. Det här är nice. Mm. Jag såg dem innan, när han gapade. Så det stack ut kanske en sån här bit från köttet. Mm. Sen så var det bara... Helvete. Hallå man, det är farligt. Han växer bra, gör han då. Mm. Han var fan inte, måste... han var inte tjockare i början på halsen innan nej, vi var och hämtade han. Han var skitliten, men jag måste in i en större terrarie. Hur ofta matar du? Jag tror det påverkas jävligt mycket med terrariestorleken. Ja, en gång i världen. Vi är friare. Ett par gånger i månaden kanske. Det kan slicka på din fött igen. Tyson är skum, men han är fan skummare alltså. Mm. Jag stör det här. Jag skulle vilja ta på den. På den? Mm. Gör den. Japp! Yep. Innan den spelar ja, helt. Nej! Jag behöver inte en på timme kanske. Nu kan den inte bita dig. Nej. André och Ron är han också. Håller på att mata i jord. Ja, vadå? Ska du vara sugen eller? Ja, fan, det kan vi göra. Har du kollat Magnus med det? Nej. Men kan du vänta till fyra då? Sitt. Nej. Nej. Jaha, man svarar inte. Nej, så vi kör själv. Är det nu på den raka delen?
Ser ut som om han röker en cigarr. Yeah, ja, det är perfekt att han tog det framifrån. Eller hur, du tar bara framifrån, inget bakifrån. Ja, det blev lite tjurigt för dem. Med benen. Mm. Jag tror inte det går håret också, vet du. Det alltså, någonting. Giftet från den, det går, det är nervgift va? Eller är det muskler, att du förlamar musklerna? Det bryter väl ner i nerverna. Tror jag skallormen har. Ja, kanske. Jag vet inte. Det är ju samma sak, alltså en hubbob och sånt. Nej, det är ju lite olika vad det attackerar först. Deras gift hjälper det till att lösa upp benet. Ja, det gör det. Var är den?